Om du ska editera ljud så finns det ett program framom andra som dessutom är gratis. Det kallas för Audacity och du hittar den genom att googla. Gå till sidan och så laddar du ner den här versionen som passar de flesta Windows-versioner som används idag. Den finns också för andra plattformar. Jag brukar sällan köra ett installeringsprogram utan jag brukar först spara det, till exempel på desktopen eller en annan tempfil, och först efter det installera. Här ser vi en varning som man bör beakta, men i det här fallet då vi vet att Audacity är ett erkänt open source-program så kan vi förbise den här varningen. Vi behöver ännu göra en sak, och det är att hämta Lame MP3 Encoder. Och den här delen behövs ifall vi vill använda oss av MP3-format vid ljudediteringen. Sen är det dags att installera. Om det är din egen maskin eller om du har administratorrättigheter till din maskin kan du göra det. Annars måste du be någon IT-stödperson att göra det här för dig. Därefter ska jag installera Lame-paketet. Och efter det kan jag starta Audacity. Språket hämtas oftast från Windows och vill du ändra på det så går du på Edit, Preferences, Interface. Och här kan vi då välja det egna språket. Nu ska vi gå tillbaka till inställningar och välja bibliotek. Och så söker jag MP3-bibliotek. Och den föreslår genast rätt mapp och så väljer jag Lame Encoder DLL. Och nu kan jag exportera mina ljudfiler i MP3-format. Innan vi börjar använda Audacity ska vi ta en titt på programmets gränssnitt. Vi börjar först med verktygspanelen och här ser vi bekanta knappar från kassettspelare. Vi har stopp, play och record. Här har vi andra verktyg som vi kommer att titta på lite senare. Och här har vi ljudnivåmätare. Vi ska alltid sträva till att ljudnivån befinner sig någonstans mellan minus 12 och 0. Om de här staplarna kommer att gå väldigt nära eller överskrider 0 så kommer ljudet att bli väldigt dåligt. Här ställer vi volymen för återgivning och för inbandning. Återgivningsenhet väljer vi här och sträva alltid till att använda hörlurar. Mikrofon väljs här och sträva här till att använda någonting annat än datorns inbyggda mikrofoner. Det är oftast det sämsta alternativen. Jag använder här ett headset. Och nu börjar jag med att banda in. Nu gör jag en inbandning. Jag ser att ljudet kommer att visas grafiskt så här. Och ljudnivåmätaren
rör sig precis där jag hoppas att den rör sig. Och nu kommer vi att ha det bästa tänkbara utgångsläge för redigeringen. Då jag sparar så ska jag spara projektet. Men ett sparat projekt kan inte spelas upp annorstädes än i Audacity. Vill jag ha en MP3-fil så väljer jag alltid exportera audio. Och jag ger ett namn, väljer en mapp och trycker på Save. Och nu har jag en MP3-fil som går att spelas upp. I nästa del så ska vi titta noggrannare på hur du kan bearbeta och klippa ljudfilen.